3 när kammaren har bifallit utskottets förslag. Näringsutskottets betänkande 15, särskilt investeringsutrymme för elnätsverksamheten, investeringar i ökad nätkapacitet. Kammaren tar ställning till utskottets förslag punktvis. Punkt 1, regeringens lagförslag. Här yrkas bifall dels till utskottets förslag, dels till reservation 1 av Mattias Bäckström Johansson med flera, SDV. Bifalls utskottet, bifalls reservation 1. Kammaren bifaller utskottet med Jonas Andersson i Skellefteå. Begär votering, fastställande av voteringsproposition. Rösta ja för bifall till näringsutskottets förslag i betänkande 15.1. Rösta nej för bifall till reservation 1 av Mattias Bäckström Johansson med flera, SDV. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för utskottet, nej för reservation 1. Där voteringen avslutas. Svaret är ja. 41, ja 14, nej. Kammaren har bifallit utskottets förslag. Punkt 2, uppföljning och utvärdering. Här har endast yrkats bifall till utskottets förslag. Godkänns detta? Svaret är ja. Punkt 3, övrigt om förslag för ökade nätinvesteringar. Här har yrkats bifall dels till utskottets förslag, dels till reservation 3 av Birger Lahti, V. Bifalls utskottet, bifalls reservation 3. Kammaren bifaller utskottet, men Jessica Wetterling begär votering, fastställande av voteringsproposition. Rösta ja för bifall till utskottets förslag i punkt 3. Rösta nej för bifall till reservation 3 av Birger Lahti, V. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för utskottet, nej för reservation 3. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 51, ja 4, nej. Kammaren har bifallit.